Prioriteringsregler. Det här är ett matematiskt uttryck. 4 plus 5 gånger 3. För att lösa en sån här uppgift så måste det finnas vissa regler. De reglerna kallas för prioriteringsregler. När jag löser den här uppgiften så måste jag räkna gånger innan jag tar och lägger ihop med 4. Så jag måste alltså räkna ut vad 5 gånger 3 är först. Så det kommer bli 4 plus 15. Därför att 5 gånger 3 är 15. Och till slut så lägger jag ihop vad 4 plus 15 är. Det vill säga 19. Om jag istället vill att jag ska räkna ihop 4 plus 5 först. Då måste jag använda mig av en parentes. Genom att använda mig av parentes och skriva på det här sättet, det vill säga 4 plus 5, och så sätter jag den inom parentes och sen multiplicerar med 3 på det här sättet, då kommer mitt svar att bli annorlunda. Det är för prioriteringsreglerna säger på det här sättet. 4 plus 5 är 9 och sen multiplicerar jag med 3 och då kommer mitt svar bli 27. Så prioriteringsreglerna blir så här. Att i första steget så löser man parenteser. I det andra steget så tar man multiplikation och division. I det tredje steget tar man addition och subtraktion. Så om jag har om jag ska beräkna ett sånt här problem, till exempel 3 plus 4 gånger 5, så börjar jag med att räkna ut vad 4 gånger 5 blir först. Så jag gör så här, 3 plus, så byter jag färg så att jag ser 4 gånger 5, vad det här blir. Och 4 gånger 5 blir ju 20. Så det här blir 3 plus 20. Och i sista steget så lägger jag ihop 3 plus 20. Och då blir mitt svar 23. Nu har jag räknat ut gånger först och sen har jag räknat plus eller addition. Jag visar mig ett annat exempel. I det här exemplet tar jag 4 gånger en parentes. Och nu behöver jag inte sätta ut ett gånger här. Därför att det här vet jag nu. Att när det står 4 gånger 4 och sen en parentes så är det ett litet gånger emellan här. Vi tar 2 plus 7. Och då kommer i första steget nu att jag kommer att räkna ut vad 2 plus 7 är. Därför att i första steget ska jag räkna ut parentesen. Ja, då gör jag det. Jag tar 4 gånger den här gången sätter jag ut. Och 2 plus 7 är 9. Och sen till slut så räknar jag ut vad 4 gånger 9 är. Det vill säga 36. 36.